Så hamrar vi! Hamra utav helvete bara! God morgon! Också vakna! Kan den här, till kloppsen här ta... Kom här med till kloppsen! Jag kommer! Slåss pojkar! Para er! De bryr sig inte om varandra! Aj! Jävla skit! Hur, kan du... Snälla slåss! Katter, gör någonting! Han bryr sig inte om katterna heller. Vad vill du, gubbe? Vad har du biet någonstans? Där borta vid grisarna, typ. Vi tar den söderut, så han verkar följa efter mig ganska rejält. Så vi tar dem söderut i bäfflarna. De slåss, grisarna och biet. Nej, jag dog! Helvete, jävlar! Va? Nej! Hur fan? Det är inte bra. Grisbyn, Jonas. Hämta min winterhat och den där heatstonen. Ja, jag måste bli av med den här snubben först. Bli av med? Ja, han följer efter mig. Men det gör inget. Vadå, det gör inget? Vart är du? Jag är vid bäfflarna. Ja, men bra. Där är min... Där är fucking touchstonen. Ja, men vänta med det. Jag måste... Har du någon... Jag har till dig, så att det bara kommer. Okej, jag kommer. Jag måste göra en liten brasa. Det jävla biet, han är inte... Fire pit, så min dagslut måste gått sönder, och därför. Jag hör er. Eldar den skiten som... pilla på den här nu. Tackar. Tjohej, ba. Här, ta den här. Nu springer vi. Skit i sten, skit. Nu springer vi innan han har... Eller fast, jag vill bara kolla om han har... Ja, jag vet att han kommer. Åh, han har dödat alla bäfflar, Linus! Kom och plocka mat! Kom och plocka mat som en galning! Den ligger kvar. Ja, men den är ju ruttna. Ta så mycket du kan bara, jag måste upp till grisbyn. Han jagar mig fortfarande, så att... hej kanin! Kaninen springer först. Åh, titta, det är en... Se till att du inte fryser ihjäl. Ja. För nu har du... Oj! Jag fattar inte hur de här fungerar. Vad har du tagit vägen nu? Jätten har försvunnit, jag vet inte vart de tog vägen. Men här ligger det sjukt mycket kött och grejer. Här ligger en massa trä. Alltså vi kan väl kunna leva på bara kött. Och det är bäffelull så att det bara... Det är bra, har du buffalo horns och buffalo wool så kan vi göra... Det är biffla och hats. Fäck this. Lägg skit i ullen. Plocka köttet. Oj. Jag hör duns eller duns fortfarande. Vad är det här? Aj, so cold. Aj. Nej, han hade sönder min... Han haft sönder min eld. Not cool, man. Jo, du är ganska cool. Okej, nu springer vi. Ränn, Jonas. Du, vet du vad? Vadå? Han hade sönder min eld. Då han gick mot den när jag tände den. Så att det kanske är det som är grejen. Vadå? Att han dras mot eld. Alltså att han vill förstöra eld. Okej, jag borde verkligen inte plocka trän. Att han vill förstöra saker man bygger. Nej, jag tror inte att det bara är det. Jag tror att det kan vara elden. För att han kommer ju på vintern. Han vill ha kallt. Åh, det är inte bra. Hej, katt. Okej, då gör vi en... Jag har inte ens min winterhat på mig. Så, en logsuit. Nu är jag med i leken igen. Fan, den där döden var väldigt kortvarig. Hur fixar man... I think I can fix this. Nej, men det är bara att man kan förstärka dem ännu mer. För de är ju trasiga, de har ju haft sönder. Jaha, du menar så. Ja, men det är bara att trä dem. Ah, repair. Han har sönder dem alltså? Ja. Oj då. Ja, då har vi 30... Jag fick med mig 30 köttbitar i alla fall. Så att nu har vi... Är det stor från dem nu, eller? Mm. Kan jag göra... Jag vill göra lite honey nuggets.
Får vi bara se till att vi hänger upp dem här, tolkar dem också. Jag har some pants. Du, det är fullmåne. Ja, du kan ta din hitstone då. Tackar. Då går vi till Glumer, Glumer, Glumer. Ja, det gick inte att gå in här längre. Hallå, det är Glumer. Var är han bor någonstans? Han är, ja, här. Ja, titta han. Hjälp till. Var du döda? Det bidde så. Ja, eller, det är Diablon. Vem tusan är du? Det är Diablon. Glumerskop. Han är inte han, ens lastad av mig. Han snor saker. Ska vi slå han? Ja, varför inte. Aj, han slår hårt. Nej! Han slog väldigt hårt. What the f... Jag hade ju över 100 liv. Han jagar mig. Hur kunde han slå så hårt? Stäng dörren. Stäng dörren. Fucker. Fuck off. Dinus. Han är med dig, din jävel. Hört, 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 hört. Åh, titta, liv. Men så perfekt. Oh my god, vad bra. Ja. Vad fan, Jonas? Ja, jag han slog väldigt hårt. Oh god. Fuck off, mate. I don't wanna deal with you. Men du, han kommer ju slå dig lika hårt, så att, ta det försiktigt innan du dör. Det är fullmåne, spring. Vart ska jag springa? Vad tror du? Leta efter någonting till mig. Jag ser touchstonen fortfarande på kartan. Är den tillbaka? Kan vi... Har vi ingen spiderglän verkligen? Jag tror inte det. Du fick bara tag på en förra gången. Ja, vi har verkligen ingen. Jag måste göra mer mat. Men som sagt så ser jag touchstonen på kartan, så att... jag åker och kollar. Ja, jag håller på att bli galen också. Vi lyckas bli av med Mr. Dreklops i alla fall. Ja, men vi har en jävla Diablo som ligger och sover utanför vårt rum. Ja, akta dig för honom alltså. Krampus heter han. Oh god. What am I doing? Vad kom han ifrån? Vad kom smygande och så dödade han dig. Tänkte bara, nu tar vi honom. Han kan inte vara så farlig. Och så bara pang, pang. Ja, oh, här är han. Och touchstone är tillbaka. Men då så. Fast han står precis bredvid den. Vem då? Mr. Dearclops. Ja, så här. Jag kan behöva lite eld och support här nere.